Hej och mycket välkomna ska ni vara till Gone Camping. Ja, det här är ju en allt vanligare syn på många campingplatser och det är för att det finns trådlös internet på många utav dem. Men det har inte alltid varit lika lätt att kommunicera med omvärlden. Vi befinner oss på Jätteröns camping utanför Varberg och bara några kilometer därifrån så ligger ett världsarv när det gäller kommunikation. Har du någon gång åkt på motorvägen förbi Varberg så har du säkert sett det över 2 kilometer långa antennsystemet. Långvågssändaren i Grimeton uppfördes på 1920-talet för att kunna kommunicera med Amerika. På den här tiden så fanns visserligen undervattenskablar men många av dem skadades under första världskriget. Det var också vid den här tiden som amatörradiosändningarna tog fart. Ja, amatörradiosändningar handlade ju en gång i tiden om att man kunde överbrygga distanser som man inte kunde överbrygga på annat sätt. När radioamatörerna började 1920 då fanns det inga internationella telefonledningar. Man kanske kunde telefonera till Danmark och norra Tyskland. Men radioamatörerna kunde alltså sitta hemma i sina vindskrubbar och kommunicera med varandra runt om hela världen. När vi arbetade med den här anläggningen, då upptäckte vi att alla andra anläggningar var rivna. Denna anläggning är den enda stora förelektroniska radiosändaren i världen som är användbar. Anläggningen i Grimeton blev inskriven på världsarvslistan 2004. Det sitter inne i det här stativet ett hjul med kontakter som sänder morsesignalen VVV, det är den internationella provningssignalen, och sedan kommer stationens anropssignal som är bokstäverna SAQ. Radiostationen och besökscentrum är öppet dagligen under sommaren och 3 gånger per år så startar man upp hela anläggningen och skickar ut ett meddelande till omvärlden. Här finns också en experimentverkstad där stora och små barn bland annat kan testa att själva knacka morsekod. Inte så lätt som det kanske verkar. Det är egentligen först nu när jag fått uppleva denna enastående anläggning som man inser hur snabbt utvecklingen har gått. Det är inte ens 100 år sedan anläggningen togs i bruk och det har ju hänt en del på kommunikationssidan sedan dess. Basen för våra utflykter runt om i Halland är alltså Jätteröns camping som erbjuder både stugor och campingtomter. Och här finns såväl restaurang som snabbköp. Anläggningen ligger nära naturen men samtidigt bara några minuter ifrån Varberg dit du kan ta dig med bil, cykel eller turbåt. Ett av Jätteröns stora dragplåster är närheten till alla fina bad. Här finns inte bara 1 och 2 fina sandvikar att ta del av när de varma sommarmånaderna gör entré. Överallt kan man blicka ut över den vidsträckta horisonten och över Kattegats fiskrika vatten. Och är det någonstans man ska prova havsfiske så är det här. Varje dag under sommaren så har Fladenbåtarna turer ut på havet. Man kör dels till Fladen och dels till Lilla Middelgrund. Och turerna tar mellan 5 och 9 timmar. Har du ingen egen fiskeutrustning så kan du hyra på båten och då ingår också en kort lektion i hur man använder den. Vi har ju förutbestämda platser som vi har märkt upp på vårt sjökort då, som vi åker till. Och sen har vi ekolod, alltså när vi kommer fram dit så åker vi och letar upp rätt botten och vi ser ju lodningar som vi säger då.
Just nu vi är på Lilla Middelgrund här i Kattegatt utanför Varberg. Och det vi kan tänkas få det är väl torsk, det är jag nästan säker på. Makrill kommer vi att få. Det är ju den säsongen nu mitt på sommaren här, då har makrillen kommit in och den vanliga vita fisken där. Fartyget Falkskär 2 har avancerad sonarutrustning, vilket gör att vi inte behöver vänta länge innan våra fiskespön får en härlig, lovande böj ner mot vågorna. Och man behöver inte vara någon fiskexpert för att få napp. 3 fiskar på en gång, det är personligt rekord. Makrill och gråsej i all ära, men jag har siktet inställt på torsk eftersom det är det som jag lovat Tindra. Och till slut så vänder fiskelyckan och middagen är räddad. Den största torsk som fångats här, den vägde 16,5 kilo. Alla under 40 cm däremot, de slängs tillbaka i havet för att växa sig större. Efter 4 timmar vänder båten hemåt igen. Samtidigt som vi passar på att njuta av kvällssolen så får vi fisken rensad, en service som ingår i resan. Och måsarna är inte sena att nyttja tillfället till ett skråmål. Vad tyckte du om det där då? Jättekul fast ovanligt lätt. Varför då? Det ser svårare ut än vad det var. Jag trodde att man bara skulle få typ 2 fiskar. Jaha, bara för att du fick lite mer fisk än vad jag fick då, eller? Jag tror du fick 10 stycken säkert. Men nu har vi lite god torsk att äta imorgon. Bra. Kolla vad grannar de är. Här ligger de. Från fiskebåt till foliebåt blev det. De ligger i dubbelfolie och det enda jag ska göra innan jag lägger dem på grillen det är att de ska få sällskap av lite sparris och lite kryddsmör. Och det jag klickar på det är en blandning utav smör, rivet citronskal och så färsk pepparrot. Och det kommer ifrån Fjärås som bara ligger några mil härifrån. Jag lägger dem på grillen. De får ligga i 10-15 minuter. Och under tiden så ska jag ta och koka lite potatis. Så, fisken är klar. Potatisen står på bordet. Jag har blandat i lite citron, lite olivolja och rucola. Och ja, nu ska vi äta och njuta. Det finns inte så mycket mer än att tacka så mycket för idag. Kul att ni ville vara med. Hoppas att vi syns snart igen, antingen i det här programmet eller någonstans ute på vägarna. Tindra! Öppna ett paket. Radiostationen utanför Varberg heter Grimeton. Havsfisket gjordes med Fladenbåtarna och under vår vistelse så bodde vi på Jätterön camping.